Nästa, en exponentiell växande funktion f av x är lika med 100 p upphöjt till x är given. Bestäm f av 5 om f av 3 är 152, så har vi en punkt där 3 och 152. Så vi kan använda den här punkten för att leta efter p först, innan vi kan lösa den här f av 5. Så har vi 152 är lika med 100 multiplicerar p upphöjt till 3. Vidare vi båda led med 100. Så har vi 1,52 är lika med p upphöjt till 3. Tar vi tredje roten ur till båda. Så har vi tredje roten ur. Förlåt, inte andra roten ur. Tredje roten ur. Jag måste skriva tredje roten ur där. Jag undrar om jag har gjort till alla mina. Hoppas att det är det. Genomgångar menar det. Okej, så 3. Tredje roten ur. 1,52. Så fick jag 1,15. Så 1,15. Så p är lika med 1,15. Okej. Så har jag i. Nej. Det skulle jag inte använda. F av x är lika med 100 multiplicerat med 1,15 upphöjt till x. Okej. Nu kan vi läsa f av 5. Är lika med 100 multiplicerat med 1,15 upphöjt till 5. Då så. Så har vi 100 multiplicerat med 1,15. Upphöjt till 5. Det är 250.